Ja, vi gör en sista video om partikelverb. Och kom ihåg, partikelverb eller verbpartikel ändrar verbets betydelse. Så, fler exempel. Sätta igång. Och sätta, förstår vi. Jag sätter mig på stolen, till exempel. Men sätta igång betyder börja. Till exempel, nu sätter vi igång lektionen. Nu börjar vi lektionen. Sätter igång. Eller sätta ihop. Sätta ihop betyder att man monterar. Sätter ihop. Till exempel, möbler från IKEA måste man sätta ihop. Alltså montera, sätta ihop. Sen har vi ta. Ta, jag tar pennan. Men ta emot betyder ja, att möta eller att fånga. Jag fångar, som jag säger, ta emot. Ja, jag tog emot pennan. Jag fångade pennan. Ta emot. Ta av sig och ta på sig. Ja, det är samma som att klä av sig eller klä på sig. Så det är inga problem. Men om jag säger ta i, det betyder att jag måste använda mera kraft. Jag måste ta i. Ta i. Till exempel, du måste ta i om du ska orka lyfta soffan. Då måste man ta i mera kraft. Så, det får räcka med verbpartiklar eller partikelverb den här gången. Och vi ses. Tack för mig.